Kajsa Wikgårda. Kära avgångselever, med tanke på förra årets incident så har skolledningen beslutat att under kvällens gång är det strikt förbjudet att förtära någon form av alkohol. Studentens lyckliga dag, låt dem ha fröjdas i ungdomens vår. En klappa hjärtat med friska slag. Och den ljusande framtid i vår. Sjung om studentens lyckliga dag, låt dem ha fröjdas i ungdomens vår. En klappa hjärtat med friska slag. Och den ljusande framtid i vår. Oj, vilken rutschna. Thank you.